Jag heter Marina och jag är operatör på Sodapanna 9 och skyddsombud. Vi har svåra arbetsförhållanden på lösarplan. Vi har blivit erbjuden att prova en spettningsrobot. Och många operatörer var väldigt tveksamma till att det skulle fungera. Vi fick prova den i 6 månader och resultatet är vi mycket nöjda med. Hej, mitt namn är Ulf Sjölund. Jag är mekaniker här på Pannhuset och så är jag skyddsombud. Denna maskin är väldigt lätt att rulla bak från löpränderna för att serva den på säkert och bra avstånd. Ja, hej, Mattias Dahlbäck heter jag, är produktionsingenjör på Pannhuset. Började här för ungefär 1,5 år sedan och då var det kallat till möte hos huvudskyddsombudet och produktionschefen för de ville diskutera säkerheten kring våra löpbränder och lösa plan. Vi har haft ett antal skador. Folk har blivit sjukskrivna operatörer då på grund av förslitningsskador, bland annat axlar. Och sen är det även en stor risk för brännskador. Vi har ju på våra sulfitpannor så får vi ganska ofta smälta som rusar ut och det blir kraftiga explosioner och det sprutar smälta överallt. Så det är inget bra ställe att jobba på här. I samband med det så tittade vi över vad det fanns för tänkbara leverantörer till löpbrännespättning. Och då fastnade vi för Teknik Supports lösning. I och med att det är en relativt enkel spättningsrobot som man lätt kan flytta, dra bak vid behov. Ingenting som är fastmonterat. Och vi hade dessutom möjligheten att få prova en demorobot, vilket vi tog tillfället att göra. Och den körde vi 6 månader. Och den har stått och blivit överskörd med smälta i ett flertal tillfällen och den har ändå gått. Hej, jag heter Christer Lundgren och jobbar på Domsjöfabriker som produktionstekniker. Och jag har även ett förflutet som operatör här i Pannhuset och jobbar med solapannorna. Anledningen till att vi testar den här, just den här modellen från Teknik Support, det var, vi har ju tittat på andra också och vi har väl känt att det var enkelheten framförallt i den här och att den står faktiskt på sidan. Det är ingen modifikation i löphuv eller så. Den går att dra undan och vi kan spetta manuellt. Och framförallt att enkelheten, den drar i ett svep ner för löprännan så det blir rent. Och själva verktyget går ju fortare än vad smältan rinner ut för rännan. Så det har aldrig haft något problem med att så att säga rinner över själva verktyget. Mycket enkelt, genialt och bra.